Jag ska redovisa den här boken. Den heter Eragon och är skriven av Christer Paolini. Han har också målat bilderna i den här boken. Det finns inte jättemånga bilder. Det finns egentligen bara en. Den är längst fram. Det är en karta över det här landet som de här bor i. Och som Eragon då åker runt i, flyttar sig runt i. Och det är ganska bra, för då kan man liksom ha lite koll var det är någonstans och hur långt är det hem och vart ska han hem nu och så. När de pratar om olika ställen. Det är lite olika annorlunda namn, så det är inte alltid man, det är inte självklart vart han tar vägen och så. Den här boken, den handlar om Eragon som är en fattig pojke som bor hos sin farbror och sin kusin. Man vet inte riktigt varför han bor där, men man vet heller inte riktigt vem hans föräldrar är och var de är någonstans. De är fattiga. Då han jagar, han är väldigt duktig på att jaga och han är väldigt duktig på att spåra. Att leta upp djur och följa efter, liksom så. Vilket gör att han en dag är ute uppe i bergen och spårar efter ett rådjur. Och där hittar han en blå sten. En jättestor sten. Alldeles slät och fin. Och han tänker att till hösten så kommer de här handelsmännen till byn. Och om jag tar med mig den här stenen så kanske jag kan sälja den till han som gör smycken. Och så kan jag få lite pengar till familjen och så kanske vi klarar vintern. Så han plockar med den hem, lägger den på en hylla i sitt sovrum. Och helt plötsligt så börjar det knaka i den här stenen. Och den kläcks och ut kommer en liten blå drake. Och drakar är liksom inget som är självklart att det finns. Det är ingen i byn som har sett. Och det är lite hemlighetsfullt med de här drakarna. För att det var bara drakryddare som hade draken. Så att han får gömma den här draken. Och det går ju an när den är liten. Men när den växer så blir det lite jobbigare. Så han får lämna ut den i skogen. Och han tar hand om den. Den heter Safira. Och han försöker då att gömma undan den så mycket det bara går. En dag när de är ute och flyger. Så kommer de tillbaka. Och då är hans hus nerbrunnet. Farbrorn ligger jättesvårt skadad inne i huset. Och Eragon förstår att de har nog hittat den här. Någon har hittat. Och då åker han in till byn så förstår han att det är lite sådana här mystiska figurer som har varit runt i byn och frågat efter det här. Om någon har sett det här blå ägget och så. Så han förstår att han måste fly. Farbrorn dör. Och han känner att det är ju liksom hans fel. Så han måste ju rätta till det. Det händer jättemycket. Han är alldeles ensam med en stor drake. Och vet inte riktigt var han ska ta vägen. Och helt plötsligt så dyker Brom, den här historieberättaren, upp i byn. Som också är lite mystisk. Talar inte riktigt om vad han är för person egentligen. Men han följer med i alla fall. Och lär Eragon att rida på draken ordentligt. Och att fäktas och slåss för att han ska bli en drakryddare. Han träffar då på massa annorlunda varelser. Han träffar på dvärgar, på älvor. Men han träffar också på något som han kallar för urgaler. Och i mitt huvud, i min bild av det jag får av boken, så är de ungefär som de här hemska i Sagan om ringen som jag precis tappade namnet på. Orcher, ja, precis, tack. De är ungefär lika fula och lika elaka och lika dumma från de här. Och sen finns det också en annan liten ondskefull figur som han kallar för rasacker, med svarta huvuder. De klickar, de pratar inte, de klickar med varandra. Och man vet inte riktigt hur de ser ut. Och de får jag lite ihop med dementorer från Harry Potter. Lite sådär. De kan också flyga. I mitt huvud så blir det sådana bilder. Och då får man följa med på hans resa. Det här är första delen. Det finns tre böcker till. Och den är skriven av en kille då som heter Christopher Paolini. Och han var 15 år när han skrev den här boken.
Hans mamma och pappa har ett eget bokförlag. Så de tryckte upp boken. Och han har då även fått den här boken som film. Men det är bara den första boken som har blivit film. Det är inget slut så direkt. Utan det, man förstår att det här går vidare. Det finns fler böcker att läsa. Det här är en fantasy-genre. Och det märker man därför att det är mycket drakar, det är mycket magi, det är mycket övernaturligt. Folk kan flytta på sig utan att bara ge ett nafs. Har de hoppat från ett ställe till ett annat. Och så. Och jag gillar fantasy. Jag tycker att det ger mig bra bilder i mitt huvud. Och det är ingen som direkt kan säga att det är rätt eller fel. Eftersom det är fantasy och man kan hitta på hur draken ser ut själv. Eller hur de här rasackerna till exempel, hur de ser ut och vad som händer. Jag tog ett citat också. Och det låter så här. Aldrig hade naturen polerat en sten lika mjuk som denna. Förutom ett tunt spindelnät av vita ådror och utan skavanker. Stenen kändes som hårdnat silke under hans fingrar. Sval och utan motstånd. Den var oval, drygt en fot lång och måste väga åtskilliga pund. Trots att det kändes betydligt lättare. Och det valde jag därför att det här citatet är alldeles i början av boken. Och jag valde det för att då kände man att det var då det startade. Det hände någonting där. Boken liksom kom igång. Jag trodde först att det var en sten. Men förstod ju sen att nej, det var det nog inte. Det här var nog något annat. Jag ger boken 4 stjärnor av 5. Därför att den innehåller väldigt mycket. Det är lite romantiskt och det är lite spännande. Och som sagt, fantasy tycker jag är bra. Och rekommenderar den till de som gillar lite magi och lite sånt. I min påse så har jag lagt ner lite olika saker. Den första här är... egentligen skulle jag vilja haft en sån här stålbrynje som värjar på sig, men jag hittar inte det. Men så tänkte jag att det här är ju lite, påminner lite grann om det. Det är lite rutigt sådär. Som de har på sig när de slåss. Det påminner mig lite grann om dvärgar och vad de gör för någonting. Sen tog jag det här lila, lite sladdriga tyget. Och egentligen är älvor för mig inte lila. De är vita. Men jag hade inget vitt tyg, så därför så blev det lite lila. Och i boken så är inte alla älvor vita. De har lite olika färg på sig. Men det är väldigt lätt och det sladdrar lite. Och så, och det, så tänker jag att älvor rör sig när de flyttar på sig. Och sen så valde jag ett lite grövre tyg. För då tänkte jag på Eragon och bönderna i boken då. Att de behövde ha liksom ordentliga kläder för att klara ett grovt arbete. Och det de gjorde. Bland annat också rida på en drake. Kräver nog att man har ordentliga kläder på sig.